Det är inte så lång tid kvar, hela truppen är samlad, snart drar det igång. Vad får du för känslor när du tänker på det äventyr, om vi kallar det så, som väntar? Nej, det är som du säger, det börjar närma sig nu. Mycket folk här på träningen för någon dag sedan. Det börjar närma sig och det känns riktigt, riktigt bra. Jag tror det kommer kännas ännu mer när man kommer ner till Frankrike. Hur stort är det för dig personligen att få vara med om och vara med i ett mästerskap? Nej, det är nog det största i min karriär, helt klart. På något sätt är ju det ultimata liksom, som svensk fotbollsspelare, att komma med i ett landslag som ska spela ett slutspel som EM. Så att en dröm som jag var liten, och känns riktigt bra. Det pratas ju mycket om startelver, och på anfallssidan så skrivs det då en del om ska Guidetti eller ska Berg spela bredvid Zlatan. Hur ser du i det kontexten på din roll och position i laget? Nej, alltså det, som du säger, det är mycket snack om de andra, och det är väl helt klart de är allihopa, de är väldigt, väldigt bra fotbollsspelare. Men ja, det får väl snackas mycket om dem, så får jag smyga lite i bakgrunden och vänta på min chans och förhoppningsvis ta den chansen när jag får den. När man är barn vid att spela mycket från start, måste man förbereda sig mentalt på ett annat sätt för att vara redo när de där chanserna dyker upp? Nej, men det är klart att det är väl lite annorlunda jämfört med i klubblaget där jag spelar liksom 90 minuter varje match. Så det är klart att det är annorlunda, och det vet man när man kommer hit. Men sen så ändrar inte jag på för mycket grejer, utan jag försöker bara göra det jag gör i klubblaget. Och vi försöker göra det här också, och det är det som har gjort att jag har kommit hit, så man ska inte ändra på för mycket, tycker jag. Hur skulle du beskriva de olika sätt som du tycker att ni tre då kompletterar Zlatan på? Marcus, Berg och John är väl mer de liknar med varandra, tror jag, än vad jag gör. Och ja, jag är väl mer kanske target-typen än djupledsgående forwarden. Men alltså, jag ska inte jämföra mig för mycket. Som jag sa innan, det är bra spelare. Och ja, det finns inte så mycket att säga. Hur viktigt är det EM för att få visa upp sig? Vi undrar förstås liksom för din del vad du ska spela efter sommaren och EM. Jag ser inte det så jättemycket på det sättet. Det viktigt att fokusera på rätt saker, och jag har sagt det innan, om händer någonting med någon transfer så kommer det hända. Sen om det händer imorgon eller om det händer efter EM, det kommer det göra. Men jag tänker bara på att fokusera på rätt saker och förhoppningsvis få spela, såklart, och göra det bra, och gör man grejer bra så brukar det bli bra till slut.